Härligt det är att få samlas i kyrkan så här söndag förmiddag, eller hur? Härligt att få ge till Gud. Jag blev så upplivad när jag hörde Rune här. Blir man också, oh, någonting händer, vaknar på insidan av en. Man blir glad när man ser delar av vårt stora kaféteam och får höra om det. Vilken glädje det är att få stå tillsammans och bara prisa och tillbe Gud i lovsången. Söndag förmiddag, det är fest. Att vi får samlas tillsammans. Jag älskar den här församlingen. Jag älskar den här kyrkan. Och jag brukar ju få den här frågan nu. Ja, men hur känns det nu i din nya uppgift? Jag har ju jobbat med ungdomarna under en lång tid. Och jag har älskat den uppgiften. Och ungdomarna kommer alltid finnas mitt i mitt hjärta. Men jag njuter också av den här nya uppgiften. Det är underbart att få vara en del av den här kyrkan. Jag har varit själv så oerhört välsignad. Haft förmånen att växa upp på den här platsen. Blivit så välsignad av våra olika delar av allt det vi gör i våran kyrka. Och nu att få stå mitt i det. Att få jobba med ett fantastiskt team. Och få vara med tillsammans med dig och betjäna den här staden. Nå ut vecka efter vecka. Det är en stor förmån. Jag tror det är bra ibland att man bara stannar upp lite och tänker tillbaka. Wow, tänk vad Gud har gjort genom oss som församling. Tänk att den här kyrkbyggnaden finns här. Jag var 3 år gammal när den här byggdes. På ett sätt så kan man mycket, jag menar min generation tar den för givet. Ja, men det är klart att den står här. Men några av er var med redan då och offrade av era pengar. Ni bad, ni gav för att vi skulle få ha den här kyrkbyggnaden. Jag tänker på vårt missionsarbete. Hur vi har fått sända ut missionärer över hela världen. Inte minst för detta Sovjetunionen. När det kollapsade, hur vi fick skicka in pionjärer där. Vi som församling tillsammans fick ge och fick be och fick sända ut. Och åka på team och sprida evangeliet. Och nu har vi församlingar och bibelskolor ut över hela världen. Det är fantastiskt. Våra skolor. Jag är väldigt tacksam för våra skolor. Är någon mer som är tacksam för våra kristna skolor? Jag är tacksam för allt jag har fått där genom åren. Jag är tacksam för att mina föräldrar och många som sitter här inne offrade mycket av sina pengar, tid, bön, engagemang för att vi skulle kunna ha våra skolor. För all personal som genom alla åren har trofast fortsatt att arbeta för att utrusta nästa generation. Och jag är tacksam att vi har tagit trosteg nu i vår närtid. Som till exempel vår arena här ute. Vilken välsignelse. Vi har byggt en arena där det varje vecka passerar tusentals människor. Som aldrig har satt sin fot här i kyrkan. Men första steget, de får komma till arenan. Och vi fick förtroendeuppdraget att vara med nu och stå som en av arenorna för världens största innebandycup, Storvreta Cup. 6000 människor minst var i våran arena under de dagarna. Och vi tror ju att Gud finns på alla våra platser. Hans härlighet finns där ute i arenan. Och det börjar mjuka upp människors hjärtan. Och de som var, många av er var där och ni har säkert fått härliga samtal där ute. Vi får börja nå ut. Och jag tänker att det här är också resultatet av att vi tillsammans som församling har bett, har gett. Att vi troget har fortsatt vecka efter vecka. Jag tänker på alla de samlingar och gudstjänster vi har varje vecka. För barn, för ungdomar, för unga vuxna, för våra seniorer. Mans- och kvinnomöten. Vi har konferenser. Där Gud har fått möta genom alla dessa åren, beröra människors hjärtan, helat, upprättat, förvandlat, satt människor fria. Och där utifrån de mötena, utifrån de gudsdrömmarna, där den heliga ande har fått lägga ner nya drömmar. Därifrån har det fötts, från de här vardagsmiraklerna, så har vi fått se de stora trostegen. Och de stora miraklerna sker. Men kära församling, jag upplever nu när vi går in i ett nytt år hur Gud utmanar mig,
Och hur han utmanar oss som församling. Att de största trostegen, de ligger framför oss. Det finns mer. Och Gud talar till oss att öka våran förväntan. Precis det ord som pastor Rune talade här om också. Att utvidga platsen för våran boning. Han talar om att göra plats i våra hjärtan för att nya drömmar ska få födas. Det finns en hel stad som Gud har talat till oss om att vi ska nå. Det finns ett land som väntar på oss. Det finns en hel kontinent Europa där Gud har sagt, ge oss denna bergsbygd. Det finns större trosteg att ta. Och idag vill jag tala utifrån just detta. Vad ser du? Vad ser du? Och vi ska be en bön nu till Gud. Han har redan börjat möta oss den här gudstjänsten. Och jag tror att han vill möta oss nu också i ordet. Han vill vidga platsen för vår boning och göra plats i våra hjärtan för hans mirakler. Och då verkar han både rakt in i ditt personliga liv, precis där du står. Men han verkar också för oss tillsammans och utmanar oss att ta nya steg. Så här är just nu den här stunden. Så tackar vi dig för allt det goda som vi har fått se, Herre. Genom alla de åren, Herre. Din trofasthet, år efter år, Herre. Hur du har verkat och hur du har använt oss som församling att nå ut, Herre. Men Herre, jag tackar dig för att du den här förmiddagen, Herre, så vill du göra plats i våra hjärtan, Herre. Du vill att vi säger ja, Herre, till din kallelse, Herre. Ja, Herre, du vill föda nya drömmar i våra hjärtan, Herre. Du säger, ja, att de största trostegen, de ligger framför oss, Herre. Ja, Herre, vi vill säga ja till det, Herre. Ja, Jesus, vi vill att du kommer med din ande den här morgonen. Att du kommer genom ordet och anden. Och att du verkar i våra hjärtan. Så att vi får lyfta våran blick, Herre. Så att vi får se det du ser, Herre. Så att vi sätter fokus på det du vill att vi ska sätta fokus på, Herre. Jag tackar dig för var och en som är här den här förmiddagen. Jag ber för varenda en som följer oss via nätet också. Herre, jag tackar för att du rör vid var och ens hjärta, Herre. Tack för att ditt ord aldrig vänder tillbaka fåfängt, Herre. Nej, jag tackar för att ditt ord går ut den här förmiddagen och det verkar och det skapar tro och liv i våra hjärtan. Jag tackar dig, Jesus, för det. I Jesu namn. Amen. Vi ska börja med att gå till andra krönikeboken kapitel 20. Så att du får jättegärna gå med mig dit om du har din bibel i någon form med dig. Och för att ge dig nu sammanhanget här. Det här är i Israels historia när Israel är uppdelad i två riken. Vi har dels Israel men också Judarike. Och där i Judarike, så i den här tiden som vi kommer in i, så är det Josafat som är kung i Judarike. Och han ställs inför dåliga nyheter. Tre stora fiendearméer kommer mot dem. Och det ser helt omöjligt ut i det naturliga. Det här ser ut som en utmaning som de inte klarar av i sig själva. Och Josafat, han blir rädd. Och det är naturligt, det är mänskligt att vi möts av rädsla när vi möter på någonting som är oss övermäktigt i det naturliga. Kanske är det så att du ganska nyligen också har mötts av dåliga nyheter. Fruktan kan slå emot oss då i den situationen. Eller så kanske du står inför en stor utmaning det här året och du vet inte hur ska det här kunna gå. Och då är frågan, vad gör vi när fruktan slår emot dig och mig? Och här finns ett val för dig och mig. Vad väljer du och jag att se på? Vad väljer vi att fästa våran blick någonstans? För dåliga nyheter kan göra att fruktan lamslår oss. Det kan också göra
Att vi bara rusar iväg i panik och försöker fixa till det där. Eller så väljer vi att bara, nej men in med allt under mattan här. Nu glömmer vi det och går vidare här. Men det finns också ett annat alternativ. Och det är trons väg. Att du och jag får gå på trons väg när vi möter svåra omständigheter. Och tro, det handlar aldrig om att vi ska ha lösningen. Tro handlar inte heller om att vi ska förneka verkligheten hur det ser ut. Men vad handlar tro om? Jo, tro handlar om en förtröstan på den han är. På hans godhet och kärlek mot dig och mig. På hans förmåga att för Gud är ingenting omöjligt. Och vi ska se här, vad är det Josafat väljer i den här situationen? Och vi börjar från vers 3, andra krönikeboken kapitel 20. Står det så här, då greps Josafat av fruktan och beslöt sig för att rådfråga Herren. Och han utlyste en fasta över hela Juda. Och Juda samlades för att söka hjälp hos Herren. Och från alla Judas städer kom man för att söka Herren. Så här ser vi att Josafat gjorde ett viktigt val. Han valde att söka Herren. När fruktan slog emot honom, när fruktan kom över folket, så valde han att sammankalla folket och tillsammans be och söka Herrens ansikte. Och så ber han en bön från sitt hjärta till Gud. Han utgjuter sitt hjärta för Gud. Och han avslutar den bönen så här, om vi hoppar ner till vers 12. Ska inte du, vår Gud, hålla dom över dem? Och så erkänner han så här. Han erkänner läget. Vi förmår ingenting mot denna stora skara som kommer mot oss. Och vi vet inte vad vi ska göra. Men våra ögon är vända till dig. Halleluja. Det är precis vad Gud säger till dig. Där du står i den utmaningen du är i. I den svåra situation du står i. Så talar han till dig. Vänd din blick till mig. Det är uppmaningen den här förmiddagen. Vänd din blick till Jesus. För vad händer när vi vänder våran blick till Jesus? Ja, låt oss fortsätta läsa nu i vers 13. Hela Juda stod inför Herren med sina småbarn, sina hustrur och söner. Jag tycker om den här versen. Det talar om församlingen. Att vi står där, ung som gammal. Alla generationer finns med. Och så står det så här vidare i vers 14. Vad händer då när vi samlas tillsammans? Jo, då kom Herrens ande mitt i församlingen. Över Jahaziel. Son till Zakaria, son till Benaja, son till Jegiel, son till Matania, en levit av Asafs söner. Han sa, lyssna alla ni i Juda och ni Jerusalems invånare och kung Josafat. Så säger Herren till er, var inte rädda eller modlösa inför denna stora skara. För striden är inte er utan Guds. Gå imorgon ner mot dem. Det drar då upp för Hassisbacken. Och ni ska träffa dem där dalen tar slut framför Jeruels öken. Men då är det inte ni som ska strida. Ni ska bara stiga fram och stå stilla. Och ni ska få se Herrens frälsning. Han är med er, ni från Juda och Jerusalem. Var inte rädda eller modlösa. Gå imorgon ut mot dem och Herren är med er. Vilket underbart ord som de får. Mitt i församlingen när de söker hans ansikte. För så länge fienden fångar våran blick. Ja, då kommer vi vara fast i den där rädslan. Men när våra ögon vänds till Jesus. Ja, då kan han börja tala till våra hjärtan. Och då finns det ett löfte från Gud i varje situation som du och jag möter. Det finns ingen situation som ska vara dig och mig övermäktiga. Utan det finns ett löfte, ett ord ifrån Gud.
att ta tag i. Och just detta, det står att Guds ande talade mitt i församlingen. Jag vill verkligen uppmuntra dig och uppmana dig här. Fortsätt kom till församlingen. Även när du går igenom dödsskuggans dal. När det är som tuffast. Jag säger, det är då du behöver det som allra mest. Och du som följer oss via nätet, kom till församlingen. Du kanske är där hemma just nu och du hade inte möjlighet att komma. Men fortsätt kom. Kom till kyrkan. Här finns det liv att få för dig. Du behövs här. Du är viktig. Och här finns det bröder och systrar som kan stå tillsammans med dig i vilken situation du än möter. Vi är en familj, vi älskar varandra på den här platsen. Och vad är det Gud säger då till dig idag? Han börjar alltid med att möta oss precis där vi är. Han hade sett här att Josafat, att fruktan hade slagit emot honom. Så vad är det då han säger till Josafat? Han säger, var inte rädd. Varför inte då då? Ja, vad var det som stod här? Jo, jag strider för dig. Gud strider för dig. I den situation du står i. Vi sjöng här tidigare. Vi bekände vem Gud är. Att han är vägröjaren. Han är den som håller sina löften. Han är den som gör mirakler i våra liv. Och så sjöng vi detta att även när vi inte känner det så är han där. Även när vi inte ser det så verkar han. Precis så är det. Gud verkar hela tiden. Oavsett vad du känner just nu. Oavsett om du ser det eller inte så verkar Gud i din situation. I det du går igenom just nu. Gud strider för dig. Kanske är du här idag. Du kanske kom den här morgonen med just den tanken. Bryr sig verkligen Gud om mig? Bryr sig Gud om den situation som jag står i? Du kanske har tänkt det, men Gud har glömt mig. Men då är det just denna hälsningen. Han har stridit för dig. Hans ögon har varit vända hela tiden till dig. Men du kanske har varit för upptagen av det där som har kommit emot dig. Och där har du fäst din blick. Men idag min vän så är det dags att lyfta din blick. Att se på Jesus. För då möter du honom. Då möter du hans blick. Och hans löfte till dig och mig. Det är att han aldrig ska lämna oss. Aldrig överge oss. Och därför kan vi frimodigt säga att Herren är min hjälpare. Jag ska inte vara rädd. Vad kan en människa göra mig? Och det var precis detta som Josafat och folket gjorde här. Om vi går tillbaka till andra krönikeboken kapitel 20. Och tittar i vers 20 nu. Tidigt nästa morgon gick de ut till Tekoas öken. Och när det drog ut så steg Josafat fram och sa: Hör mig, ni av Juda och ni Jerusalems invånare. Stå fasta i tron på Herren er Gud så består ni. Lita på hans profeter så lyckas ni. När du och jag har vänt våran blick till Jesus. När han har fått börja tala till ditt och mitt hjärta. Så behöver du och jag behålla fokus på hans löfte. På det han har talat till dig. Fokusera på Guds löften. För imorgon, måndag morgon när du vaknar, då har du inte hela församlingen runt omkring dig. Och då kommer fienden komma där och knacka och säga, försöka så in tvivel i ditt hjärta att det där du hörde igår, stämmer det verkligen? Du har ju fortfarande problemet framför dig. Svårigheten har ju inte förändrats. Och då är det så viktigt, min vän, att du håller fast vid det Gud har sagt till dig. Jag tänker precis som vi förhåller oss till tiden. Vi har olika tider vi behöver förhålla oss till. Tiden finns där hela tiden. Vi är bunden av tiden på det sättet och vi förhåller oss till den. Vi går upp någon tid på morgonen, även om det kanske tar lite längre tid än vad vi hade ställt klockan på. Vi har olika saker vi ska till och vi kollar ständigt på klockan på ett eller annat sätt.
Åh, vad är klockan nu? Ja, precis. Ja, men nu behöver jag röra mig vidare här. Och så vidare. Vet du vad? Det är precis så vi ska göra med Guds ord. Att vi ständigt förhåller oss till Guds ord. Oavsett vad, hur det ser ut runt omkring oss. Oavsett hur omständigheterna är. Att vi går tillbaka till Guds ord. Vad säger Guds ord i den här situationen? Och vi behöver titta igen och igen. Varje dag. Så att det här blir det som blir våran sanning. Som vi griper tag i. Jag tänker också på de här 100-meterslöparna. Har du sett någon gång ett 100-meterslopp? Dessa 100-meterslöpare, när det är dags för dem att springa det där loppet, har du tänkt på hur oerhört fokuserade de är? När de väl kommer in på arenan, redan där så märker man att okej, de är i sin liksom bubbla. De går in där, de vet att jag ska ha det här startblocket nu. Och så går de fram och alla har sina olika ritualer. En del flaxar lite med armarna och någon slår sig på kinden. Men det är hela tiden, så fort det är dags att ställa sig i de där startblocken, så har de blicken fäst vid målet. De presenterar dem olika och då kan de kosta på sig en liten handvinkning sådär. Men de är helt fokuserade på, jag ska över den där mållinjen, jag ska vara först över. Och hela tiden man ser dem och så säger den där spiken att okej, nu är det dags, gå ner i startblocken. Fortfarande helt fokuserade. De går ner, den klassiska lilla sparken. Fortfarande helt fokuserade. Jag ska över den där mållinjen. Färdiga. Pum! Startskottet går av och de springer och de ger allt. Men har du tänkt på blicken så är den fortfarande helt på målet. Och de springer och de springer. Trots att det är jobbigt så är de helt beslutna. Jag ska över den där mållinjen. Och till slut där när de går igenom, då börjar de fästa blicken och de vinkar till publiken. Men fram till dess så är de helt fokuserade på målet. Så där. Det där behöver vara din och min blick på Guds löften. Det finns så mycket runt omkring dig som kommer försöka få bort ditt fokus på allt annat. Så mycket distraktioner. Tvivel som djävulen försöker så in i ditt liv. Vi måste ha fokus på ordet. Vad säger Gud? Och veta att det blir som han har sagt mig. Och som församling så behöver vi fokusera på Guds löften. Svårigheter finns. Problem har vi runt omkring oss och vi står där. Men större utmaningar ligger också framför oss. Och då är det frågan, vad väljer vi att fokusera på då? Jag tänker framförallt på de här 12 spejarna som Mose sänder in. När de har gått genom öknen och de ska in i det förlovade landet. Och de är där vid första gången och yes, nu ska vi in. Och så skickar Mose in de här 12 spejarna. 10 spejare kommer tillbaka. Och de har sett att det här blir tufft alltså. De här murarna runt städerna, de är höga, de är tjocka, de är befästa. Det bor dessutom jättar i det här landet. Och så väljer de att fokusera på att det här är kört. Vi klarar inte detta. Och tyvärr så är det det som folket också nappar på. De här 10 som talar på detta sätt. Men så står det om att det fanns 2 andra män av de här 12. Som det fanns en annan ande hos. En trons ande. Josua och Kaleb. Och vad gjorde Josua och Kaleb? Ja, de hade också sett precis samma sak. Det var inte så att de förnekade verkligheten. Ja, det är mycket riktigt. Det bor både jättar och de har tjocka murar runt de olika städerna. Men de valde att fokusera på någonting annat. De valde att fokusera på, är Gud med oss? Spelar det ingen roll? För han är starkare, han är mäktigare, han är större. Då spelar det ingen roll om det finns jättar i det här landet. Vi ska inta det. Och det är de 2 som senare får leda Israels barn in i Egypten. Eller in i Israels land. Från Egypten, in i Israels land. Varför då? Jo, därför de fokuserade på vem Gud är. På hans löften. Det
Det är vad du och jag också behöver göra. Och som församling så har Gud talat till oss om den här staden, om det här landet, om Europa. Och då är det frågan, vad väljer vi att fokusera på? Vi hör rapporter till exempel om vår stad att ja, men det är skjutningar en här, en där. Det är klart att det är fruktansvärt. Men vi är en församling. Vi kan stå sida vid sida och gå till varje stadsdel i den här staden. Tillsammans så kan vi sträcka ut en hand. Tillsammans kan vi sprida ljuset i mörkret. Och ljuset lyser i mörkret och mörkret har inte övervunnit det. Vad den här staden behöver, det är Guds kärlek. Och den är du och jag bärare av. Och när vi går tillsammans så finns det inga fästen som kan stå oss emot. Utan då övervinner vi. Så hur behåller vi då fokus på Guds löften? Ja, istället för att tvivla så behöver vi tacka Gud. Tacka Gud för hans löften, för hans seger i ditt liv där du står. I den här staden och i det här landet. Tacksamheten, det stärker din och min tro. Den hjälper oss att behålla fokus på just Guds löften, vad han har sagt. Och då börjar vi tacka Gud redan innan miraklet har kommit. Och vi ska se här vad som hände för Josafat och Juda armé här. Tillbaka till andra krönikeboken kapitel 20 och vers 21-22. Står det så här. Sedan han hade rådgjort med folket ställde han upp sångare som skulle prisa Herren i helig skrud. Medan de drog ut framför den beväpnade Herren. De skulle sjunga tacka Herren, evig är hans nåd. Halleluja. Tacka Herren, evig är hans nåd. Och vad hände då? Jo, när de började att sjunga och lova, då lät Herren ett angrepp komma bakifrån på folket från Ammon, Moab och Seirs bergsbygd som hade kommit mot Juda och de blev slagna. När de började tacka och lova Gud, då stred Herren för dem. Halleluja! Herren strider för dig. Herren strider för oss. Han vinner segern. Men vi ser här att själva striden, det är ingenting som Josafats armé ser. Om vi fortsätter att läsa i vers 24 så står det så här. När juda män kom upp på höjden med utsikt över öknen så vände de sig mot fiendeskaran. Och se, där låg döda kroppar fallna på marken. Ingen hade kommit undan. Så här kan det vara för dig och mig också. Vi prisar, vi tillber Gud i tro. Och som vi sjöng, vi ser inte det kanske. Vi känner inte någon förändring. Men Gud verkar, Herren strider för dig och mig. Han strider för oss. De hade fokuserat på Guds löften. De hade tackat Gud och medan det så stred Gud för dem och vann seger. Halleluja. Och sen här i vers 24 så har vi också ett viktigt steg. Att när de hade vänt sin blick till Jesus, när de hade sökt honom och låtit honom få veta. Eller låtit honom få tala till hjärtan. Hållt fast vid löftena trots de tvivel som de mötte. Så kommer det ju till en punkt där man måste möta fienden. När det är dags att se fienden i vit ögat. Möt fienden. Och här tänker jag också på ett annat exempel i Bibeln. Om David och Goliat. David, han hade förberett sig väl. Han hade kommit till kung Saul. Han hade berättat för honom när han nu ställdes inför en stor jätte som ingen annan vågade anta utmaningen att strida mot. Så talar han ut Guds löften till Saul och till slut så ger ju Saul med sig. Okej då, vi skickar väl upp dig trots att du är en
ung tonåring mot den här jätten. Du verkar så otroligt övertygad här. Så går han till bäcken och samlar de där stenarna. Står inte vad han gjorde där. Men jag kan bara tänka mig hur David, när han samlar de där stenarna, kanske nynnade på Saltaren 23. Han tillbad Gud. Han bara lät sig själv bli påmind om Guds löften. Att du är större, Gud. Spelar ingen roll vem som kommer emot oss. Om det så är en jätte. Och så kommer han där på stridsdagen mot denna jätte Goliat. Och så står det så här i Första Samuelsboken kapitel 17 och vers 45. David svarade filistén, alltså Goliat, den här jätten. Du kommer mot mig med svärd och spjut och kastspjut. Men jag kommer emot dig i Herren Sebaots namn. Han är Gud för Israels här som du har hånat. Och så vers 47. Alla som samlats här ska förstå att det inte är genom svärd och spjut som Herren räddar. Och så säger David här samma sak som Josafat och deras armé hade sagt. Att striden är Herrens och han ska ge er i våra hand. Det är en helt annan sak att möta fiendens blick när du och jag har fått bygga upp vår tro hos Gud. Om vi möter fienden på en gång när det där dåliga beskedet kommer, då har vi en flackande blick, då är det jobbigt, då är det tufft för oss. Men när vi går upp, precis som vi läste här, att både Josafat och David gjorde, man gick upp till Herren. Man påminner sig, och du och jag, vi har dessutom korset vi kan påminna oss om. Vad Gud har gjort för dig och mig, han har vunnit en evig seger för dig och mig. Det han gjorde på korset, det är en seger som gäller för dig och mig i varje situation som vi möter. Och när vi har varit inför Guds ansikte, när vi har tillbett honom, då har vi någonting annat i blicken. Då finns den där segervisheten som vet att större han som är i mig än den som är i världen. Då backar vi inte, då har vi inte en flackande blick, utan då vågar vi möta fiendens blick och veta Gud är med mig. Och det var precis vad David gjorde. Han kom i Herrens Sebaots kraft, slungade iväg den där stenen och den satte pang i pannan och jätten föll. Men vi måste börja med att gå upp på berget. Vi behöver vara i Guds närvaro. Där möter han oss, där ger han oss löftena, där fyller han oss med tro. Och då kan vi möta fiendens blick. Jag tror det är så viktigt att vi som församling också påminner oss om vilken auktoritet som vi har som församling. Låt oss gå till Matteus evangeliet kapitel 16. Matteus evangeliet kapitel 16, så ska vi läsa två verser där. Matteus evangeliet kapitel 16 och vers 18-19. I det här sammanhanget så är det Jesus som har, han är i Caesarea Filippi. Han pratar med sina lärjungar och frågar om vem säger folket att människosonen är. Ja, de ger honom lite olika förslag på vad de har hört. Och så vänder han sig till dem och så frågar han, vem säger ni att jag är? Och då är det Petrus som svarar, du är Messias, den levande Gudens son. Och då säger Jesus så här i vers 18. Och jag säger dig, du är Petrus och på denna klippa ska jag bygga min församling. Och helvetets portar ska inte få makt över den. Jag ska ge dig himmelrikets nycklar. Allt som du binder på jorden ska vara bundet i himlen. Och allt som du löser på jorden ska vara löst i himlen. Vi som församling är över och inte under. Inte ens helvetets ondska ska ha någon makt. Utan istället har vi som församling fått makt över ondskans makter. Vi kan lösa, vi kan binda. Vi kan genom våra böner, och när vi går i kärleksgärningar i hans kraft, så kan vi få se hur människor sätts fria. Och 2020 så kallar
Gud oss som församling att proklamera frihet för de fångna. Syn för de blinda. Att ge de betryckta frihet. Och prika ett nådens år från Herren. Det är precis vad vi ser att vår stad, vårt land, vår kontinent behöver. Det behövs frihet för de fångna. Det behövs nåd in i mörka situationer. Där kallar Gud oss som församling att gå. Och vi kan gå i den här auktoriteten som vi har läst om här. Vi är inte under utan vi är över tillsammans med honom. Därför finns det en frimodighet. Att vi kan se fienden i ögonen och veta större han som är i oss än den som är i världen. Vi strider ju aldrig mot kött och blod, mot människor. Men vi strider mot ondskans andemakter. Och där är vi över och inte under. Jag ska be lovsångsteamet att komma upp och göra sig redo. Vi ska gå in för avslutning här och vi ska snart fira nattvarden också tillsammans. Var kommer då den här friheten? Den här friheten för de fångna, synen för de blinda. Vem är det som ger det? Vem är nåden personifierad? Johannes 1 och 29 säger: nästa dag såg han Jesus komma och han sa: se Guds lamm som tar bort världens synd. Se Guds lamm. Precis som vi läste här också i andra krönikeboken 20 vers 17. Att ni ska få se Herrens frälsning. När vi ser Guds lamm så ser vi Guds frälsning. Vad han har gjort för dig och mig på korset. När han bar all vår synd, all vår sjukdom, all smärta, all ångest, all plåga, allt sammans bar han upp på korset. För att du och jag och för att den här världen skulle få komma tillbaka till honom. In i hans kärlek. Därför oavsett vilken situation du står i personligen. Eller vilka situationer vi ser runt omkring oss. Där det är både nöd och ångest. Så finns det ingenting som är starkare än Guds kärlek. Lyssna på de här orden också från Romarbrevet kapitel 8 och vers 38. Där står det så här. För jag är viss om att varken död eller liv, varken änglar eller furstar, varken något som nu är eller något som ska komma, varken makter, höjd eller djup, eller något annat skapat ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus, vår Herre. Du och jag har fått det kraftfullaste som finns. Det står att när du och jag har tagit emot Jesus så har den helige andes kärlek, Guds kärlek genom den helige ande utgjutits i ditt och mitt hjärta. Du och jag är bärare av den kärleken. Och den kärleken övervinner allt. Den kärleken övervinner allt det som vi hörde uppräknat här. Och det är den som vi får bekänna oss till. Och när vi firar nattvarden idag så får du komma med öppna händer. Du som står i en svår situation, personligen eller människor du har runt omkring dig. Du får komma med en öppen hand och ta emot hans nåd, hans kraft rakt in i din situation. Nattvarden handlar också om ett sändande. Att Gud vill fylla oss med sin ande. Med sin närvaro. Så att när du kommer till din arbetsplats den här veckan. När du möter dina grannar och vänner som inte är troende. Så är du bärare av Guds kärlek. Och idag så vill han också tala in i ditt och mitt hjärta. Han vill att du och jag ska bereda plats i vårt hjärta. För att nya drömmar ska födas. För att de där nya trostegen som Gud kallar oss att ta. Att det ska beredas plats för dem i våra hjärtan. Var och en av oss. Halleluja. Och det vill han göra här och nu. Den här stunden. Men Gud börjar där du är.
Så där du sitter nu, bara var inför Gud. Får gärna sluta dina ögon, ett bra sätt att bara fokusera på honom en liten stund. Han börjar med dig där du är. Han möter dig i din svårighet. Så för att kunna komma nu och ta emot hans nåd och kraft, börja med att ge den där svårigheten. Ge den där utmaningen. Ge det där som tynger ditt hjärta. Kanske en person du särskilt går och bär på som har det tufft just nu. Ge det där till honom just nu. Du kan viska en tyst bön till honom. Låta honom bara veta, Gud, nu ger jag det där till dig. Han ser din situation. Han hör din bön. Han kommer med sin kärlek till dig just där du sitter nu. Herre, nu ber jag för var och en i den här lokalen, Herre. Jag tackar dig för att du går genom varje stolsrad, Herre. Du kommer till oss var och en personligen, Herre. Och du kommer och lyfter av bördor. Det där vi har viskat till dig nu, Herre. Tack för att du tar det just nu. Och så lägger du det på dina axlar istället. Och så säger du, kom till mig. Kom till mig. Halleluja. Herre, jag bara tackar dig för att du gör ett djupt verk i människors inre, Herre. Som har plågats av ångest, Herre. Som har haft svårt att sova på nätterna, Herre. Jesus, jag tackar dig för att du just nu, du som är fridsfursten. Du kliver in som fridsfursten, rakt in i deras hjärtan, Herre. Du ser dem som plågas av sjukdom. Herre, du ser dem som följer oss via nätet just nu och som är, inte kunde vara här på grund av sjukdom. Herre, jag tackar för din arm inte för kort, Herre. Utan du kommer just nu, Herre. Och du rör vid var och en här inne som behöver ett helande, Herre. Jag bara tackar dig att vi får förlösa hälsa, liv och läkedom just nu i Jesu Kristi namn. Tack Jesus för läkedom. Tack Jesus för helande. Herre, jag tackar dig att vi får lägga ner synd. Herre, kanske har vi kommit till svårigheter på grund av att vi själva har ställt till det, Herre. Jag tackar för att du kommer med nådens ord till oss, Herre. Och när vi lägger ner den där synden, när vi bekänner våran synd, så förlåter du och renar oss, Herre. Tackar dig för din rening som bara strömmar mot var och en som behöver det just nu, Herre. Tackar dig, Fader. Prisar dig för din närvaro. Jag bara ta emot det just du behöver den här stunden. Bara öppna ditt hjärta. Herrens närvaro kommer. Han älskar dig så oerhört mycket. Han möter dig. Precis där du behöver det. Tack för frihet just nu. Tack för frihet just nu, Herre. Vad talar du ut frihet i Jesu namn? Talar du ut hälsa i Jesu namn? Vi tackar dig, Herre. Tack för att ljuset lyser i mörkret. Tack för att ljus får lysa i våra hjärtan, Herre. Till de personer vi bär inför dig, Herre. Tack för att du kommer med ditt ljus, Herre. Du verkar just nu i den här stunden på de människornas hjärtan, Herre. Och du möter dem med din kärlek. Vad tackar dig, Herre, för det. Halleluja. Låt oss bara fortsätta vara i den här atmosfären. Vi ställer oss upp tillsammans. Tack Jesus. Jag var ute på en bönepromenad igår. Då kom den här berättelsen om Elia till mig. Elia som var en Herrens profet. Han hade samlat hela Israel för det var en kamp mot Baalsprofeterna. Och det var en kamp där vad skulle Israel följa? Skulle de följa avgudarna eller skulle de följa Herren? Och det sker en fantastisk manifestation där av det. Gud sänder sitt eld på berget och bränner upp hela det där offersaltaret. En mäktig seger. Men det hade inte regnat på 3 år på grund av att folket hade vänt sig från Herren. Men där, när väl den här segern har skett och folket har sagt vi ska följa Herren. Så böjer Elia sina knän och börjar be till Gud om regn. Och han skickar sin tjänare upp på höjden. Ser du något moln? Ser du något tecken?
Nej, jag ser ingenting. Och han fortsätter att be. Han gör så 7 gånger. Och vid den 7:e gången så kommer tjänaren tillbaka. Ja, nu ser jag. Nu ser jag ett litet, litet moln. Det är inte stort. Men det är det enda som Elia behöver. Då vet han, nu är tiden. Nu kommer regnet. Och jag tror Gud vill tala till dig och mig. Vi har bett om väckelse. Vi har ropat till Gud. I flera år, Gud, sänd din väckelse. Och nu ser vi tecken på just detta. Vi ser moln, små moln på skyn. Jag tänker bara på vår älskade broder Sebastian Staxet. Vem trodde för 7 år sedan att en som var motiverad av hat skulle vara en som nu bara drivs av kärlek och når ut med evangeliet? Vi märker det nere på Street Mission. Pastor Janne var där med några av er igår och var nere på stan. Det är en annan atmosfär nere på stan. Det finns en hunger efter att få höra om Gud. Jag mötte på en person som sa just det. Jag har tänkt mycket på Gud de senaste veckorna. Det är en ny tid. Vi ser en litet moln som har stigit upp på himlen. Och Elia säger till kungen, jag hör bruset av regn. Och det är precis vad jag tror att Gud säger till oss den här förmiddagen. Hör ni bruset av regn? Regnet som kommer vattna allt det där vi har sått i böner, allt det där vi har gett ut, de grannar och vänner som du har vittnat för, som du har bett för i många år. Regnet är på väg, mina vänner. Och vi behöver göra plats i våra hjärtan för att dessa nya trosteg, för att gå nu och bärga den här skörden. Skörden är mogen. Och han säger, lyft din blick och se denna skörden. Mitt regn är på väg. Vi hör bruset av regn. Och det är dags för dig och mig att göra plats i våra hjärtan för att låta detta regna. Och vi ska sjunga en sång nu tillsammans. Den vi sjöng tidigare. Waymaker, miracle worker. Sjung den sången och låt Gud få tala in i ditt hjärta. Nya trosteg. Han kallar dig att nå denna skörden. Att vara en arbetare. Att sträcka dig ut och få bärga den här skörden. Låt honom få tala genom den här sången. Ge ditt hjärta till honom just nu.